gör Uffe? Är Uffe redo? Och varsågod! Alltså, ja, det här gillar du inte alltså. Ja, inte slå sönder den. Ja. Ta den då. Ja. Åh, duktig. Åh, det pipar också. Så bra. Aporta. Ta den. Åh, vi tog ut den. Aport. Ja, aport är väl. 3, 2, 1. Nu. Åh, så duktig. Ja, du är så fin och duktig, Ruffe. Åh, ska vi börja? Ska vi prova en gång till? En gång till.